Det kan jag göra oss på. Ja, kom igen nu! Kom igen, Gustav! Bra! Bra uppvärmning för de andra grejerna. Bra, försiktig nu, Gustav! Då är det stenen. Ja. Det ser väldigt bekvämt ut. Bra, Gustav! Lugn nu! Det börjar skiljas ju åt. Hur snabbt man gör axeln till exempel. Filer i en vändning. Där ja! Fan vad starkt det är! Då ska vi se. Gustav har inte använt benen särskilt mycket än. Och det måste man nästan göra här. Det här kommer inte att bli godkänt. Man måste använda en hand. Där ja! Och det kommer att bli en ny bästa tid. Och det var starkt också! Bra, Gustav! Där ja! Bra! Ja, spring i väskorna! Snabbt byte nu! Gäller att byta snabbt om ni kunna vinna den här grejen. Ja, byt! Bra, kom igen! Kom igen! Du orkar! Magen! Ja, så snabbt kan man dra 210 kilo. Ja, två! Gustav! Kom igen nu! Tre! Ja! Fyra! Kom igen, Gustav! Fem! Bra! Kom igen nu! Sex! Bra, Gustav, kom igen nu! Det är fortfarande lätt ut! Kom igen nu, Gustav! Sju! Det var ännu lättare! Kom igen nu! Kom igen, Gustav! Åtta! Han kommer in i andra andningen här! Nio! Kom igen Gustav, jobba! Kom igen nu, du behöver många här! Tio! Kom igen, kom igen! Kom igen Gustav! Du har många fler, det ser jag på dig! Kom igen Gustav, minst fem! Kom igen nu! Gustav! Kom igen nu! Elva! Det är stabilt Gustav, det är stabilt! Kom igen nu! Tolv! Kom igen, tre till! Kom igen Gustav, tre till! Kom igen nu! 13! Kom igen, kom igen! Oj, akta Gustav så du inte ramlar! Där är ni väg! Det är kvar på första linjen. Bra, försiktig nu Gustav! Helvete! Nu är tillbaka till 30-strecket. Försiktig Gustav! Kom igen Gustav! Nej! 30! Kom igen Gustav! Kom igen! Håll i! Jag måste hela tiden på vägen tillbaks och vända för att slå Wikstur. Håll i Gustav! Försiktig Gustav! Försiktig lyft på fötterna. En till! Han går en. Så vi har en ny ledare, helt klart. Men hur mycket förlorar han? Hur mycket kommer han att släppa till sina eftertävlande? Där blir han av däcken. Applåder! Ja, det är fruktansvärt jobbigt idag. Jag blir helt svimmad. Men Gustav nu! Ja! Bring snabbt med mjölkannan! Och den är på plats! Väldigt snyggt gjort! Då ska jag göra! Kom igen! Lugn och fin nu! Och nu är det bara räcket! Gå nära pallen! Jo då! Det går fint här! Nu är det bara att trycka upp och vrida upp det! Det var starkt gjort! Jajamensan! Nej, lite till! Där! Nu ligger det! Lugn och fin! Och där är det 130 kilo säcken! Nu är det lite seriöst, Gustav! Där har han en i knät! Kom igen, Gustav! Kom igen nu, Gustav! Krosset! Där är det!
Så ja, så ska det göra. Kom igen nu! Kom igen, kom igen, kom igen! Kom igen nu! Vem ska lyfta stenen? Undrar in med händerna långt under nu. Kom igen! Det gör det! Ja, det lättar! Han knäpper händerna. Kom igen, kom igen! Bra jobbat Gustav! Som är garanterad finns en tredje plats.